där sköt ingen hare. Men en get kanske. Planen är att inte ha någon plan. Det är grejen. Ju mer du tänker, desto jävligare blir det att göra det. Ja, då blir det inte fel i alla fall. Nej, det blir annorlunda. Så brukar jag alltid säga. Nej, det blir inte som jag tänkt, men det blir annorlunda. Skönt när det är snabbt orken också. Om man inte vänta. Det är det värsta. Tålamodet. Det har du sådär mycket om. Ja, men jag har tålamod på många saker. Men jag är... Med färgtork, tålamod är det dåligt med. Ja, alltså skapande processen, då vill jag ju att det ska hända grejer. Det vill jag alltid. Sen kör jag över saker vid behov också. Blir det några års vana att göra såna här cartoonies? Vad sa du att du hade för stil? Cartoonies! Cartoonies! Kanonies! Kanoninis! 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 Okej, okay. Ja. Nya modet. Kanoninis! Kanoninis! Nej. Och så. Och så. Ja. Ja, jävlar vad snyggt det blir. Ja, det är. Det ska bli snyggaste driftraketen. Får se hur många varv han kommer innan han får byta front och bakända igen. Så får jag måla en gång till här. Vilket förtroende du har för kunden. Han har själv sagt det. Ja, det är inte jag som har sagt det, utan det är han som har sagt det. Det är en jävla skillnad. Ja, ja, men då så. Ja, jag har faktiskt fullt förtroende. Jag tror att han är nog duktigare på mig att sladda runt än vad jag någonsin kommer bli. Vi får väl hoppas. Men han påstår att jag ska åka med här. Ja, men det låter. Jag fram emot. Ja, men det låter ju kul. Jag gillar ju den här döden, så det är perfekt. Near death experience, det är lite min grej. Större delen av mitt liv har ju varit så. Framförallt om man har tagit. Vad säger du, Tage? Är det nära döden? Är det skönt med pennan då? Ja, den är bra. Tage, vill du säga något? Någonting att säga, Tage? Nej, för en gång skulle säga tyst när vi vill att de ska säga något. Kan du säga muff då? Muff. Tack. Muff. Muff. Ja! Duktig kille! Gud vad duktig du var nu. Skälla tyst. Ja, skälla tyst. Det är din grej där. Jag blir alls förvånad att han kan göra det mycket till. Men det har jag tränat sig några år. Ja. Så jag är klar. Jag blir lika förvånad varje gång när det blir bra. Det är lager på lager på lager. Och sen så ska det skrivas bak här på sidorna. Nu har det ju huvuden istället för taket då. Det bara blev så. Jag tycker huvuden syns mer egentligen än taket. Så. Det har varit en annorlunda dökallar. Gud vad ovanligt att jag är dökallar också. Dökallar? Dökallar gör jag aldrig. Här har vi Dökalle. Dökalle med en... Slickepott. Med en lång jävla tunga helt enkelt. Med fjälltunga. Fjälltunga. Sen kan jag ha råkat förstöra en BMW-logga här också. Men det är ingen större förlust känner jag. Så det här är början. Jag ska skrivas lite där också på det. Nej, men det här blir riktigt märkligt. Jättekort. Jag tycker om det här att... Alltså, att gå på med sån här, en gul färg på allt det här, det känns väldigt modigt på något vis.
Framförallt när jag använder den här mosaiksprayen som bara skickar ut en massa trådar. Det kan bli så fel, men det kan också bli väldigt rätt. Det handlar om att använda det på rätt sätt. Mm. Jag vill få till den här rörelsekänslan av alltihop här. Men det tycker jag du har fått. Ja, jag tycker jag börjar få till det där. Det är lite kvar, men ja, jag är på väg. Cartoonish och lite fartränder och... Fejda ihop allting. Ja. Ja, nu syns det ju inte riktigt att jag har bara målat fronten och bakre kofångaren. Så nu sitter ju allting ihop. Det gjorde det inte när vi kom hit från början. Ni kommer få se det från början sen så. Ja, då var det bara vitt. Ja, och huvuden var väl något annan färg. Det var mörkt och svart, tror jag det var. Ja. Jag tror det var svart. Det var lite slipat. Slipad mattsvart. Ja, nej, det något sånt. Nu ska jag göra en kontrastlinje här. Det brukar jag inte göra. Varför inte? Det kan ju bara gå åt helvete. Vet att ingen minns en feges, vet du. Nej, så är det väl. Det jag känt var en feges. Ja, du är en feges. När det gäller att måla bilar, ja. Ja, du är en feges. Jag är en sån people pleaser. Jag är ju bara sånt som alla andra vill ha. Sen kluddar jag bara också. Ja, du är en jävel på att kludda, måste jag säga. Ja, det blir väl några kludd här på sistone. Det är ju bara kludd. Ja, nu är det din som börjar låta. Ja. Eftermiddagsfika. Ja, eftermiddagsfika. Så vi filmar lite senare. Då är det fika. Ja, fika.